Hej och hjärtligt välkomna till Teknikveckan. Marcus Attefors heter jag och idag så tänkte jag att vi skulle ta en titt på iPhone 11 och iPhone 11 Pro. Visst är det skönt att de har slopat de här romerska siffrorna nu va? För att göra det lite roligare så har vi lämnat systemkameran hemma och vi kör hela den här filmen inspelad på just en iPhone 11 och en iPhone 11 Pro Max. Till vår hjälp så har vi ett kamerastativ. Vi har även en slider för att få till de här schyssta, sakta, svepande videosekvenserna. Och vi har en extern mikrofon så att ni hör oss lite bättre. Sist men inte minst så använder vi oss även av en Apple Watch för att jag saknar en kameraman. Både mina kollegor är nere i Skåne så att ja. Med hjälp av Apple Watch-klockan så kan vi öppna kamerappen på den och i den så ser vi då precis vart vi står placerade. Vi kan starta inspelningar, vi kan stoppa inspelningar. Riktigt smidigt litet tillbehör faktiskt. Vad har då egentligen hänt sen förra året? Ja, på framsidan av båda telefonerna så är det absolut ingen skillnad alls. Det är samma storlek på notchen eller sensorpanelen eller flärpen eller vad man nu kallar den. Det är samma skärmstorlekar, vi har ingen skillnad där heller. Men när vi vänder på den här telefonen så möts vi av någonting vi inte har skådat tidigare. Vi tar det minst dramatiska först. Då möts vi av en baksida som är betydligt mattare än förra året. Om det är en fördel eller nackdel får ni själva avgöra, men jag som kör utan skal tycker att den är lite halare än innan. Hela bakpartiet är i ett stycke glas, vilket är rätt häftigt, så att de har fräst ur för just kamerabumpen då, som för övrigt är i ett klarglas istället. Men den där lilla kamerabumpen, det är ju där våra blickar dras till och där hittar vi nu istället tre stycken nya kameror. Så om vi hoppar in i den här lilla härliga fyrkanten då, vad är det som faktiskt sitter där? Jo, där har vi en blixt, en mikrofon, en 12 megapixels vidvinkel med en brännvidd på 26 mm. Samt optisk bildstabilisering. Den andra kameran är av typen ultravidvinkel och även den är på 12 megapixel och har en brännvidd på 13 mm och en bildvinkel på hela 120 grader. Sist ut hittar vi ytterligare en kamera på 12 megapixel men av typen teleobjektiv. Den har en brännvidd på 52 mm och har som första kameran även den en optisk bildstabilisering. Ni har säkert tagit en och annan bild med bokeh-effekten som är mjukvarubaserad då, men skärmdjup, det finns Apple kallar porträttläge och det är just den här sista kameran som står för den effekten. Vad gör egentligen vidvinkel och vad har det för betydelse för sättet vi filmar på? Ja, om vi börjar med att titta på en video där vi filmar med vanliga kameran, den som vi är vana med att filma med och ja, det ser ut som det alltid gör, men om vi däremot ändrar till 0,5 gånger i kameraappen och får då igång vidvinkelläget så ser vi att den fångar upp betydligt mer i skärmen än vad vi tidigare har kunnat göra. Värt att nämna är att alla de här bilderna är inspelade i 60 bilder per sekund i 4K. Vi har inte heller använt något stativ för att även visa hur bra den optiska bildstabiliseringen faktiskt fungerar. Läget fungerar lika bra att filma med som att ta kort i. Det ger oss, ska vi säga, mer utrymme att vara kreativa. Vi kan ställa oss under en hög byggnad, ta ett häftigt kort, få med hela byggnaden, lite himmel. Det går att göra väldigt, väldigt mycket roliga grejer med just vidvinkel. Vi pratade lite om det här med optisk bildstabilisering och vad är då egentligen det? Vad gör den här funktionen och varför är den så bra? När jag var liten så sprang mina föräldrar runt omkring med en gigantisk videokamera med såna här häftiga sköna kassettband i sig och skulle spela in varje sekund av ens liv, varje semester, varje så här meningslöst tråkigt ögonblick som är idag jättehärligt att titta på, men just då så var det inte lika kul att bli filmad. Men de filmerna är ju nästan lite åksjukevarning på. De är väldigt ryckiga, det är skakigt, det hoppar, det är inga mjuka rörelser utan det är väldigt lite småjobbigt att titta på. Med optisk bildstabilisering då, som Apple har i sina telefoner sedan några generationer tillbaka, så vad gör den då? Jo, den gör ju precis så att våra familjefilmer och annat inte blir skakiga och ryckiga. Den stabiliserar bilden och försöker få våra normalt skakiga händer att bli mindre skakiga.
i slutresultatet. Så att när du snurrar runt, gör en svepgest med telefonen så här, så ser det mycket, mycket rakare ut än vad det normalt är då. Ofta skakar man lite och det är tungt att hålla i telefonen och sådär. Så att det blir en väldigt, väldigt stor skillnad. Och jag skulle säga skillnaden mellan iPhone XS och iPhone 11 Pro just med den optiska är fenomenalt stor. Det är jätteförbättringar som har gjorts här och jag är riktigt imponerad av resultatet. Ibland kan man nästan tro att vi har använt en slider för vissa tagningar, men det är faktiskt för frihand. Så att väldigt imponerad av den optiska bildstabiliseringen i årets telefoner. En annan sak som skiljer Apple från sina konkurrenter är att när man har 4K och 60 bilder per sekund inställt och filmar, då kan iPhonen filma hur länge som helst tills batteriet tar slut eller minnet i telefonen tar slut. På de flesta andra telefoner så är det en gräns på x antal minuter och sen så stängs det hela av. Det här är ju tack vare Apples schyssta processorer som gör att den orkar hålla igång och leverera under timmar egentligen. Så man behöver aldrig riktigt oroa sig för att man har tidspressen på sig, utan har du en powerbank eller någonting så kan du i princip filma hur länge du vill i högsta kvalitet. Och nu när vi står ute så här på höstkanten och filmar så är det ju inte helt ovanligt att det börjar regna, vilket det även gjorde under de här inspelningarna. Då kan vi vara lite lugnare, för iPhone 11 Pro och iPhone 11 har en högre IP-klassificering. Det är nu IP68, så att kommer en regnskur så är det inget märkvärt att oroa sig för. iPhone 11-serien skulle jag påstå är den iPhone-serie som faktiskt har imponerat mest på mig hittills. Och det är på grund av kamerorna. Det är både när vi tar kort och när vi filmar med den så är det riktigt imponerande resultat. Och det blir så här, kommer det här från en mobiltelefon? Ja, det gör det faktiskt. Så, och det går att vara så pass mycket mer kreativ idag. Det är inte nytt, men vi kan ju även spela in i slow motion i 1080 med 240 bilder per sekund. Och det är ju perfekt så här för att filma fontäner eller varför inte kasta ner någonting i en vattenpöl och se hur vattnet i slow motion liksom reagerar på det här lilla träbiten som bryter ytspänningen där. Och så den här grejen som att man kan spela i uppsnabbat läge. Du kan ställa upp iPhonen på ett stativ, filma trafik eller filma förbipasserande människor, eller stå och hålla i den också, men det är ju lite jobbigt i längden kanske om man vill ha en hyfsat lång sån film. Det finns väldigt mycket olika saker att göra med en iPhone idag, och den börjar bli som en liten sån här schweizisk armékniv nästan. Så bra jobbat i år med kameran Apple, vi är väldigt imponerade. Min kära kollega Tor kommer i en kommande video prata lite mer om kamerappen och nya funktioner i den och hur de har gjort det lite enklare för oss att navigera i den. Han kommer även ta upp hur det här funkar med nattläget när man tar foton. Men jag känner ändå att jag vill belysa det lite grann för att det är en så pass stor funktion och en efterlängtad funktion. Jag vet inte hur det är med er, men foton tidigare när man har varit i lite sämre belysning har inte blivit jätteroliga på iPhone. Gryniga och det har liksom inte känts värt att ens ta ett kort många gånger. Nu med nattläget så har det förändrats totalt. Det är en helt annan upplevelse idag. Och det här nattläget aktiveras per automatik. Det är ingenting du behöver slå på, utan den känner av med sina sensorer när det är dåligt ljus ute helt enkelt. Den kommer också automatiskt anpassa slutartiden efter belysningen. Men den här går även att reglera manuellt i kameraappen till upp till 10 sekunder. Om ni sätter iPhonen på ett stativ och ställer er ut i mörkret så kan ni få en slutartid på upp till 30 sekunder. Telefonen känner av då via sensorerna att den är står helt blickstilla så att säga. Och lite häftigt där är att medan man tar kortet under de här 30 sekunderna så ser man kontinuerligt hur bilden förbättras hela tiden. Det är en väldigt häftig effekt och det blir faktiskt väldigt, väldigt bra resultat. Jag skulle säga att trots att vi har fått högre IP-klassificering, vi har fått bättre batteritid, vi har fått en ljusstarkare skärm på iPhone 11 Pro
serien. Vi har även fått Dolby Atmos, vilket gör att ljudet blir riktigt imponerande för att komma ur en mobiltelefon. Det känns liksom som ljudet studsar alla olika hörn och skickar ut ljudet, så att det känns som skjuter någon på högra sidan skärmen, så kommer ljudet från högra sidan skärmen. Jätterolig effekt som jag tycker att ni kan gå in på Dolbys hemsida och även dra igång ett sånt klipp för att testa själva. Det är riktigt, riktigt häftigt faktiskt. Men fokus i år har ändå varit på kamerorna. Pun intended. Det är verkligen här Apple lyser i år, och det är verkligen, jag skulle säga, de har verkligen kommit i kapp och på vissa punkter även gått om sina konkurrenter, vilket är det är väldigt bra jobbat. Så om vi ska försöka summera iPhone 11-serien, så skulle jag ändå säga att Apple återigen visar att de är kungar på det här med video. Det är verkligen där de lyser extra starkt. Jag har själv inte hittat någon annan mobiltillverkare som löser allt med kvaliteten till optiska bildstabiliseringen, till ljussättningen, till allting. Det ser naturligt ut och inte för liksom mjukvaru påkladdat. Utan jag tycker verkligen att Apple har lyckats otroligt bra i år med de här telefonerna. Är du väldigt intresserad av kamera, du filmar mycket, du tar mycket bilder, då är både iPhone 11 och 11 Pro Max 2 riktigt bra telefoner. Men vill du ha det lite extra med kamerorna, då är det iPhone 11 Pro Max du ska satsa på. Tycker du att det här var intressant, så missa inte att prenumerera på våran kanal. Du kan göra det genom att trycka på klockan här nere. Det går även att hänga med oss på bubblan.teknikveckan.com. Och missa inte heller att läsa hela vår recension av iPhone 11 och iPhone 11 Pro Max på vår hemsida teknikveckan.com. Det var allt för den här gången. Ha det bra. Hej!